ska vi köra igång här. Hör ni, varmt välkomna till Huddinge. Jättekul att det är så många som har hittat hit till oss den här lite kulna måndagsmorgon. Mår ni bra? Våra lärdomar från införandet av den här e-legitimationen som jag bär om halsen. Huddinge har sina utfärdade certifikat som är godkända. Hur ska de användas i nationella system? Nu säger vi identitetsfederation. Jag skulle vilja säga identitets- och behörighetsfederation. För det är egentligen det SAMB handlar om. Precis som skolan. Jag hoppas få med mig lite mer om vad just SAMB innebär. Och jag tycker att jag har fått lite information här från början och ser fram emot den fortsatta dagen. För den här dagen, större förståelse för vad alla håller på med och vem som gör vad, så att vi inte dubbelarbetar eller har glapp. Lite bättre blick över vad vi står här och nu kring Sambi och EFOS och hur vi kan gå vidare. Vi måste kontrollera att vi har samma processer och att vi följer våra processer. Du säkerställer att inte en person kan skapa en falsk e-legitimation åt sig själv eller med stulen identitet. Det är de frågorna vi tittar på i vår granskning. Och det jag kommer att fokusera på, inte bara här idag utan överhuvudtaget, det är ju e-hälsa och då säker e-hälsa. Den här visionen för e-hälsa kom regeringen och Sveriges kommuner och landsting överens om förra året. Det handlar ju om att vi ska bli bäst i världen på att använda de möjligheter som digitaliseringen ger. Målet, själva visionen på något sätt ska vara inriktat på människor, på individens hälsa, individens förmåga. Alla behöver prata ihop sig i Sverige om det här så att vi gör på ett och samma sätt så det blir enkelt att förstå, enhetligt, kostnadseffektivt. Ingenting är omöjligt. Vi kan sätta igång och samverka kring de här frågorna och komma en bra bit framåt. Sen ser vi också att vi behöver en kraftfull förändringsledning där ledare och chefer i våra verksamheter, allt ifrån den politiska nivån till enhetschefer och så vidare, måste ha verktyg att leda i den förändring som digitaliseringen innebär. Nu sätter vi igång och samverkar i Stockholmsregionen och ser till att det blir verklighet av de här tjänsterna som vi så väl behöver.